Tänk om Jesus gick på jorden idag. Tänk om han kom till vårt land, till din stad. Tänk om du skulle ta en fika med Jesus idag. Vad skulle du fråga honom då? I evangelierna så berättas det att det ställs 300 olika frågor till Jesus. Han svarar bara på 3 stycken. 1%. Varför gör han det? Är han lite oberäknelig? Är det för att han inte har några bra svar? Är det för att han är otrevlig? Eller är det för att han vet precis vad han vill? Att han har ett ärende? Många hade förväntningar på Jesus som han inte ville uppfylla. Vad har du för förväntningar på Jesus? Du får gärna ställa alla frågor och funderingar du har till honom och om honom. Men jag vill ännu mer uppmuntra dig att ta reda på allting som han har att säga till dig. Tänk om han har någonting som han vill ge dig. Tänk om han vet någonting som du inte känner till. Tänk om han har någonting som du behöver.